Today's forecast, a lot of sunshine, blue skies, marine clouds. Just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast. We'll be right back. Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, but a getaway feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking behind the counter. Yeah. Thank you. Yeah, thanks. Got the tropicana, fresh cut sushi on a platter. Brandy, honey, it don't matter, shots. Till I drop, gonna be 24/7, golden hour like a boss. And they say, yo, guess you got a 2 o'clock appointment for a champagne shop. Whoa, yeah. I'm busy trying to take it higher. Got no time for never, only spending cheddar. Wish I could do this forever. Chilling with the hottest company. They all wanna welcome me to their private penthouse suite. Yeah, now I got the key. Hallå på er. Välkomna till Marina di Venezia. Och nu är det så att vi kommer ju precis mitt i siestan, gör vi. Och det är ju så att man tillämpar faktiskt fortfarande siesta även på en sån här stor och exklusiv camping. Så att då får man stå lite på sidan av, visst är det? Där borta. Så då får vi stå så länge tills siestan är över. Och siestan är mellan 1 och 3 är den. Vilket gör att det är en halvtimme kvar. Men man checkar in som vanligt och sen så får man köra in och ställa sig där och vänta på att de öppnar upp diverse grindar och grejer här och siestan över. Men jag kan nästan säga att jag först nästan tar det här förmodligen en av Italiens finaste campingar. Jag tror det. Vi trivs här. Vi har varit här massvis med gånger tidigare, men och sen så sa vi att vi har inte varit här på jättelänge nu. Vad är det? 8 år sedan? 6 år sedan? 7, 8? Ja, ett par år sedan. Ungarna var små i alla fall och var med fortfarande. Jag tror att ni var med sista året vi var här, va? Det kan inte vara så länge, 5 år här. Ja, det kan vara det. Men nu är vi här igen, Harry. Vi sa det att, oj, vad nära ni kom helt plötsligt en snurra. Vet du? Så vi ska gå... Vi testar, för att det här är en barncamping. Så är det bara. Ja. Eftersom det finns så mycket att göra för ungarna. Men det är också en för... I havet också. Män och kvinnor i sina bästa åldrar. Ja, men det var bra restauranger och det är shower och fint poolområde och en superhärlig strand. Den finaste stranden vi har varit på som är sandstranden. Av de som ligger här, tycker jag. Vi ska gå och spana in vårt område där vi ska stå i alla fall. Vi tänkte att vi tar en liten sneak peek så länge, men vi kan ju se här. Väldigt mysigt. Skuggiga platser och det var konstigt att han hade hund där kanske. Men det är nog där, ja, precis. Just det. Man har nämligen ett speciellt område för folk som har hundar. Man får inte stå vart som helst på campingen som vi gör hemma i Sverige, utan här har man ett specifikt område. Och det är allt som ofta så i Italien också är att på campingar att det är också så att alla campingar tar inte emot hundar, så kolla upp det innan ni kör fram och ska boka, eller ni har bokat förhand kanske, att de verkligen tar emot deras bovar också. Det är tråkigt att de får sitta på utsidan och vänta. Nej, nu går vi och spanar.
Ja, jag skojar naturligtvis bara mig, men självklart ska vi ha en komma framöver också. God eftermiddag på er och välkomna tillbaka hörni. För det som inte varit här tidigare, det är jag som är Mike. Och Eva är där inne och håller på och fixar ordning. Och vi har fått en liten plats på Marina de Venezia har vi fått. Men först, det viktigaste av allt efter lite lång bilkörning som har varit från Gardasjön och hit ner. En komma framöver naturligtvis. Skål och välkomna hörni. Jajamän. Vi har fått en liten perfekt plats har vi fått här i skuggan än så länge i alla fall. Men vi hoppas att det kommer att vara skugga merparten av dagen i alla fall. Och tänkte slå upp ett litet camp här nu. Det tänkte vi göra. Där står vi och sen ligger havet ligger där borta. Bortanför, en bit bort där i alla fall. Och sen ligger centrumet på campingen ligger ja, däråt en bit bort. Kommer till det senare gör vi hörni så ni får inte vara oroliga. Men ni ska få hänga med och kolla på det också. Men ut med lite matta, fram med lite möbler, ut med en markis. Ja, allt som hör där till faktiskt. Vi kör nu. Håll i er. Då har vi kommit på plats, då har vi gjort. Och tänkte gå ner och ta ett litet kvällstopp, tänkte vi. Jag ska bara spana in tågtabellen här om vi ska åka tåg någonstans. Kommer Eva? Ja, tämligen fullbelagt i alla fall är det på campingen. I alla fall här på hundavdelningen där vi står. Och sprang ju på ett par svenskar också här nere gjorde vi faktiskt. Så att, ja, det är väl alltid sådär. Vi är överallt. Hej, nu tar vi och går ner och tar ett. Det är en myggbita. Hej då. Du ser, så kan det vara vet du. Blådvita. Det är tufft livet här i Italien är det. Nej, nu tar vi och går ner till havet och tar ett kvällstopp. Ja, det är det. 5:30. Det blir bra. Havet! Tillbaka efter badet i alla fall och en dusch och vi har fått lite ordning på vårt camp här nu har vi fått faktiskt så att ta och spana in det här va. Det är väl en skaplig setup det här va. Solduken är uppsatt och markisen är utfälld och möblerna är framme, mattan är ute, torkad igen efter regn och vädret i Torbole. Och alldeles strax så väntar lite middag också att göra. Vi håller på och lagar och det blir lite kött och det blir lite grönsaker. Jag kommer aldrig ihåg vad den heter. Aubergine. Jag blandar alltid ihop den nämligen med aubergine. Eller zucchini. Ja, ni hör ju hur det är. Jag blandar alltid ihop de där två i alla fall. Skit i det. Jag tänkte visa de här. Det är himla gulligt när man kommer hit och man bor på hundområdet. Så får man små påsar. Påsar så här. Med en litet goodiebag till vovarna. En rulle med Popo-påsar. Och sen en liten förpackning med våtservetter. Man behöver tvätta händerna efter man har plockat sina bajskorvar. Jag tror inte italienarna har förstått det här med bajspåsar. Hur det fungerar. Att man, ja, nej, vi går inte in på det nu. Gör vi inte det. Nej. Gulligt. De fick en varsin dessutom. Mm. Vi ska bajsa sen. Tack Marina. Nej, vi tar och går in på lite kvällsöl. Gör vi i alla fall. Hör ni mina vänner? En franciskaner och jag säger så här att den här tillägnar min gode vän Johnny. Julkul med Mia och Johnny för jag vet ju att han gillar Weissbier också och jag ber om ursäkt Johnny att jag dricker direkt i flaskan men så kan det vara ibland. Det är ändå camping, semester. Så är det. Skål! Ah, det var gött och för er som är intresserade så kan jag berätta att Eva och jag badar i havet. Adriatiska viken. Medelhavet, same same but different, men skitsamma. 28 grader i havet, vad säger man om det då? Skit nice var det. Jag guppade lite vågen när jag och Eva och hade oss ja, fint som fasen. Och gött. Det här blir bra hörni. Men skit för det här ikväll tror jag. Vi ska pressa på lite middag som sagt. Och sen så går vi bort och käka på, eller kika på lite underhållningar borta på centrumet på camping kan vi säga. Ja.
Det kan man nog säga, utan att ljuga allt för mycket. Det blir bra. God morgon! Jag tänkte, medan Micke är på toa och inte vet att jag har snott kameran, så ska jag dela med mig på partytryck jag har här när det gäller städning. Här har jag blandat en jättegod cocktail. Istället för att släpa sådana här, det finns ju speciella medel för att ha i avloppet, så gör jag egen. Med hjälp av en sån här vanlig blå påse och lite vatten. Sen fyller jag upp det bara i en flaska, en petflaska. Och så duttar jag i en skvätt så där efter varje gång vi har tömt. Särskilt när vi är så här utomlands, för det luktar fan om vattnet när det blir varmt. Så det är bara en liten skvätt. Och när det är slut så gör man en ny. Sen ett annat som jag har när jag gör rent golven, för jag gör rent golven dagligen här, som vi har två hundar som skitar ner. Det är vanliga sådana här, inte våtservetter, utan de här torra servetterna man har för att torka barn i rumpan med bebisar. Det finns på Ica och Konsum och överallt. Jag har sådana och så blöter jag upp dem bara helt enkelt. Så torkar jag golvet och så kastar jag och så torkar jag. Så slipper jag hålla på med den äckliga trasan eller vad man nu har. Jag har provat med våtservetter, men jag tycker det lägger sig som ett lager tvålskum över hela golvet. Det blir ganska klibbigt. Så att det funkar. Så här funkar det med vatten. Och så gör man rent när man kommer hem ordentligt istället. Mina partytrick. Bra va? Hoppas han kommer snart. Ett stycke mataffär har vi här i alla fall. I centrumet. Och ja. Rätt så hygglig mataffär på campingen. Och man har ju även en grönsakshandlare här inne. Och så lite restauranger och en sportbutik och en liten campingbutik och... Jag tror att man gör vin på tappkran här gör man. Och jag tror Eva är ute efter lite bubbel minsann va. Man får även provsmaka då naturligtvis. Var det där gott? Här ser ni. Tappkronan, man har spritt sa man på tappkron. Och sen är det vitt vin och rött vin och lite bubbel. Man har ju komplett tillbehörsbutik också till ja, allt möjligt man kan behöva ha för camping. Med mattor och reservdelar, vattenpumpar, grilltillbehör, badleksaker och lite annat. Och ja, vi ser fartelsmattor där borta. Ja. Det är alltid schysst att ha lite kontanter nämligen. Men vi är ju inte jätteglada om man kommer och sliter fram ett visakort om man ska köpa en glass eller någonting. Money, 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 money. Fast det funkar jättebra med visa. Ja, otroligt bra faktiskt gör det. Både på restauranger och i matbutiker och klädbutiker. Ute på autostradan. Det är ju lättare på autostradan för det är kortare. Det kan vara en fördel när man är på restauranger. Man säger till att man vill betala med kort också för säkerhets skull och käkeställe. För det är inte alla ställen som tar kort nämligen. Så det kan vara bra att kolla innan. Annars får man diska på restaurangen. Ja, nu längst, ja, typ mitten på campingen skulle jag säga. Det är inte längst bort, men borta är där. En bit bort i alla fall, där vi står på andra änden. Så har man ju också tre stycken tvättplatser har man. Om man nu behöver tvätta av sin bil eller husbil. Uppskattas mycket faktiskt gör det. Och här har man ju också tömningsstation och... Nu tror jag att alla tomterna har faktiskt skråvatten och färskvatten på tomten. Men ska man tvätta av kickbiken? Perfekt. Bara kör in den och slabba av den. Ren och fräsch igen. Det här uppskattar vi mycket gör vi i alla fall. Eller i alla fall jag. Jag gör det. Det är inte säkert att Eva uppskattar lika mycket men...
När vi hade husvagn så tyckte hon det var ganska skönt att jag stack bort och tvättade bilen en sväng. Hon slapp med en sväng. Pratar du med mig? Ja. Pratar du? När vi hade bilen, att jag stack bort och tvättade bilen, så fick du lugn och ro en stund. Så nördig. Det är gött, är det? Fast man kan, tömmer ju vattnet här, men jag vet inte om du sa det. Men jo, att man kan ju tömma på platsen också. Ja. Så man behöver inte åka hit. Nej, jag sa det att alla har tömning och fyllning. Du pratar mycket saker. Ja. Du är så bra på att informera. Jamen, nej, vi tar och fortsätter krosa omkring lite här nu. Nu är det tyvärr siesta, är det precis här på campingen. Och som jag berättade igår då, att då stänger ju allting ner i stort sett, mer eller mindre. Men det ska vara tyst och lugnt. Man får inte springa omkring och väsnas. Och, ja. Och man får inte checka in eller ut heller. Så det är också värt att tänka på om man kommer hit och får för sig att man ska checka ut mellan 1 och 3. Nej, det kommer inte hända, utan du får vänta till klockan 3 då. Så får du åka ut. Men nu fortsätter vi och njuter av siesta lugnet på campingen. God afton på er, och vi har haft en chill dag här på Marina de Venezia i alla fall, och bara chillat och tagit det lugnt. Chill, faktiskt. Chill kan ju du säga, jag har ju sprungit i tvättstugan. Vi chillar ju på olika sätt. Ja, men idel nöjen, så här är man ute och far, vet du. Men tänkte visa runt lite här på campingen nu på kvällen faktiskt. Det är ju himla mysigt, och som sagt, vad har ni barn och mindre barn speciellt, så rekommenderar den här campingen jättemycket. Se bara här till exempel. Ett litet tivoli har man. Man kan åka radiobilar och man kan åka några flytande svanar och båtar där borta. Och sen kan man faktiskt, om man är lite slö och slö än vad vi är som åker kickbike, så kan man ta det här tåget runt campingen. Som går på lite utsatta platser och hålltider, gör det. Så det kan ju också vara en tanke att ha, om man bara har lust att sitta och glida runt och uppleva hela campingen, för den är stor, den här campingen. Jag är lite osäker på hur många platser de har faktiskt, men många platser är det i alla fall. Det kan jag säga att det är. Så att kanske 2000, kanske 3000, kanske mer ändå. Och här fortsätter ju tivoliet. Nu ser jag inte riktigt om det är brist på kunder eller vad det är för någonting. Men farfars bilar känner vi till allihopa. Coolt. Joel Kinnaman tycker om dem också i alla fall. Och en gigantisk lekpark har man här. Och det är inte utan att man önskar att man var liten igen, så man fick hoppa omkring och klänga lite här igen. Och självklart på italienskt, klassiskt italienskt manér, så har man ju också en kyrka på campingen. Jag menar, kom igen, en camping som tar det. Det är ju inte en gigantisk stor kyrka, men ändå en liten kyrka är det man har på campingen. Så att, är det så att man känner att andan faller på och man har någonting att erkänna eller någonting sånt där, eller bara lust att dra en liten bön, så finns möjligheterna. Nej, nu tar vi och knallar ner till stan, tänkte jag säga, men till centrum på campingen i alla fall. Och kolla på lite underhållning kanske, vem vet. Det är dags för en aperol också. Va? Det är flera timmar sedan sist. En aperol? Ja. Ja, det är nog mycket möjligt att det kan vara dags för en aperol. Jo, men kolla, klockan är dags för aperol, är den. Jamen. Ta en aperol. Saro, we speak about a generation of young people that are discriminated because they use the cell phone, because they stay on the social network.
Välkomna till Burana hörni. Som sagt, va? Vi hittade lite vattenhål gjorde vi naturligtvis. Och det är lite smidigt om man till exempel bor på Marina Venezia. Så tar man bussen ner till Punta Sabione som hamnen heter. Och där nere så köper man en biljett till antingen till någon av öarna. Eller så köper man ett pass som går till alla öarna. Och öarna vi pratar om det är ju Burano, Murano och Venedig då naturligtvis. Och man kan köpa ett sånt här båtpass som gäller en dag då. Och det kostar 25 euro per person gör det. Och då kan man åka lite hur som helst mellan öarna om man vill. Och hoppa av och på båtarna som man vill. Men man kan också köpa inklusive bussbiljett då på campingen i automaterna som man får till alla. Men det var lite småbökigt så vi skete det. Vi köpte bussbiljett och sen så tar man bussen ner till hamnen och köper biljetten där nere. Och då kan man också köpa biljetten till båtarna via WhatsApp. Appen då kan man göra. Så nu glider vi omkring lite här och kollar i den här mysiga lilla ön med väldigt färgglada hus. Och vi har även köpt lite att äta då naturligtvis. Kolla här då, kolla här. Va? Fritt, typ. Skål och välkomna till Burano. Då lämnar vi Burano i alla fall. Och som ni ser så är det en ganska knökfull båt här. Ja, det är inte helt glasklart de här båtarna. Så att vi får se om vi kommer fram till vårt nästa resmål. Det kan bli någon helt annanstans också när jag hör ifrån oss nästa gång. Men Burano rekommenderar absolut alla dagar i veckan. Speciellt för den som tycker om att fotografera. Så fantastiskt vacker liten ö. Och jag har nog inte sett så mycket färger sedan jag gick på förskolan, tror jag. Jag går på förskolan varje dag, ja. Ja, så jag har sett såna här färger. Det var jättevackert. Fantastiskt vackert. Så kommer ni hit så besök Burano. Glöm inte bort det. Ja, hörni, Venedig och Suckarnas bro. Och då gick man alltså från Dogepalatset där man var dömd. Och gick man över den här bron, det var den sista promenaden man gjorde. För här inne ligger finkan nämligen. Och ja, det gick inte tillbaka i alla fall. Det var det som hände. Venedigen, det blir en lördag. Och lite halvtaskigt väder. Det borde jag ju för att det är väldigt mycket folk i alla fall. Hysteriskt mycket folk rent ut sagt. Och som vanligt om man är på de här ställena och det är massa folk, så håll hårt era grejer och se till att ha koll på fickor och så vidare. För det finns gott om långfingrade personer där ute gör det. Och
Sen så finns det också gott om sånt här då, lite turisttrams. Men Venedig är en fantastisk stad. Vi har varit här ett gäng gånger tidigare också. Och vi skulle bara göra en liten rövare och se om vi kunde komma in i Dogepalatset nämligen. Men det gick inte ens en gång med Luna i väskan, så fick vi inte komma in. Så det var lite synd. Men nu tror jag att vi tar och ger oss tillbaka till campingen igen. Är nog planen. Och Dogepalatset är ju... Det där huset är det. Ja. La Dogepalazzo. Det heter inte så. Heter någonting annat. Ducale Palazzo eller något sånt där, tror jag det heter på italienska. Och sen så naturligtvis så hör det till god sed när man är i Venedig. Det är ju åka gondol och... Jag vet inte vad priset ligger på idag, men vi åkte gondol ett år när vi var här faktiskt, gjorde vi. Och jag tror vi pröjsade typ 1000 spänn för en halvtimme eller något sånt där. Så att... Men, ni vet vad man säger. Man har inte varit i Venedig om man inte har åkt gondol. Så är det. Hej, nu tar vi och ja, vi kollar när båten går upp. Eventuellt ett vattenhåll innan kanske. Ses. Vad kul det här är. Ni som var med oss förra året på semester, kom ihåg de här va? Zucca de fiori. Friterade zucchiniblommor. Jag har gjort det igen. Jag har lagat mat alltså. Nu tar vi och hugger in på det här som en liten förrätt gör vi i alla fall. Så att, busenkelt. Här uppe ser ni en hörnet. Lägg in en liten blänkare till den videon. Och det var ju den här, vår favoritcamping i Italien. I den videon så var det jag lagade mat igen. Nu har det hänt 2 gånger. På 2 år. Det är väl inte illa. Bra jobbat, Mike. Nej, vi tar och hugger in på de här för de är mumsiga. Om de ska ätas precis nyfriterade. Gött mos, hörrni. Verkligen barnsligt gott där. Tänkte bara jag skulle visa er själva hundområdet här i på Marina de Venezia. Att där man går och rastar hundarna. Och det är ju ett gigantiskt område. Som ni ser hela vägen dit bort. Bortanför där, bortanför skogen. Och sen här uppe i skogen där så går det upp små stigar här. Och även där borta. Som sagt, var gott om grön utrymmen här att få gå och rasta hundarna på. Vilket hundarna tycker är fantastiskt. Och det är lummiga, mysiga skogar. Vi kan gå och titta upp här. Så får vi se stigarna. Och alla stigar är uppmärkta. Så här är de. Så att man följer den här lilla stigen runt. Och så kan man komma ut där. Eller så kommer man ut långt där borta. Eller kommer man ut ännu längre bort kan man göra också. Så det finns lite olika alternativ här. Fantastiskt område och... Mysigt. Jag har noterat rätt, röd näsa, men i alla fall att nu är det dags för svenska mästerskapen i Mölke på Marina de Venezia. Och där är Andreas och Katrin. Visst var det så? Jajamän, jag minns rätt på engelska. Eva är här idag. Och Eva är här också naturligtvis. Så nu ska det avgöras. Svenska mästerskapen i Mölke på Marina de Venezia. Jag har hämtat några grejer. Nej! Mm.
frågor. Jaha, då har vi precis checkat utifrån Marina de Venezia. Har vi gjort efter fyra nätter tror jag vi har. Fyra nätter har vi spenderat här och haft det gött faktiskt. Och vill passa på att tacka Andreas och Katrin som vi spelade lite mölky med igår kväll. Som sagt, Marina de Venezia, det är en fantastisk camping på alla sätt och vis. Och jag tror att det kan vara, eller det är förmodligen Italiens finaste camping. Nu har jag inte varit på alla campingar i Italien, absolut inte. Men den här är väldigt fin, är den. Och jag rekommenderar faktiskt ett besök. Och speciellt om man har barn eller lite mindre barn. Helt suveränt, för badlandet är fantastiskt. Man har underhållning varje kväll och aktiviteter för ungarna. Och man har allt på campingen. Man har till och med en egen brandkår har man på campingen. Så det är lite coolt där. Men Eva skulle gå in och shoppa lite här nu, så jag tänkte att vi tar och summerar ihop den här helgen i alla fall. Och som sagt var även servicehuset. Jag har filmat ett servicehus för första gången, för det är lite fränt där faktiskt. Speciellt för barnen är det riktigt coolt där. För vuxna är det ungefär samma som vanligt. Fräscha, funktionella servicehus på alla sätt och vis. Och som sagt var, vill man inte lämna campingen på 4 veckor, då behöver man inte göra det, för allting finns på campingen. Det finns klädaffär, det finns sportaffär, det finns skoaffär, det finns en fiskhandlare, det finns en bagare, det finns en matbutik och ja, allt finns. Så har ni vägarna förbi Marina de Venezia, så hälsa på, vet jag. Hälsa från mig. Eller jag behöver inte göra, vet ju inte vem jag är i och för sig, men... Men nu ska vi ta och invänta att Eva kommer tillbaka efter shoppingen. Och sen så drar vi vidare, gör vi faktiskt. För att till en annan camping har vi tänkt oss. Så att häng med dit, vet jag. Så ses vi där.